Okej, men hur går det för dig då nu? Har du kommit någon vart? Hallå mina fina tjejer, jag hoppas att ni kan undra med er för det är med mig i alla fall just idag. Ni vet inte vad jag har planerat idag, det vet inte jag heller för jag har inte planerat dagen. Men jag hoppas som sagt allt är superbra med er. Jag är ju i Sydney, i Australien. Jag är på andra sidan jorden, det här är så sjukt. Men jag har fortfarande inte riktigt landat i att jag är det jag är. Men jag tänkte ni ska få hänga med idag. Jag ska till skolan, jag sitter och käkar min frukost. Det är ju lite tidsskillnad här jämfört med vad det är i Sverige. Så jag ligger ju 8 timmar före Sverige. Så är klockan 10 i Sverige så är klockan 18 på kvällen här helt enkelt. Och så vidare så vidare. Så klockan är, eller när jag gick upp i morse var klockan 7. Så jag har suttit och haft lite möte upp på datorn och sånt där och försökt planera lite saker. Då klockan ändå var typ 11 i Sverige. Och nu ska jag börja med min dag medan alla hemma i Sverige går och lägger sig. Men ni ska hänga med till skolan. Vi ska se vad jag ska göra ikväll eftermiddag. För att jag har eftermiddagen fri helt enkelt. Jag har bara skola på förmiddagen. Jag känner att jag pratar för mycket. Vi ska köra igång med den här dagen. Och ja, jag vet inte. Häng med. Woohoo! I will not lie. Mitt morgonmöte, eller kvällsmöte, I don't know, drog ut på tiden hemma i lägenheten. Tur så bor jag bara 5 minuters gång ifrån skolan. Så jag är ganska lite sen. Jag börjar väl typ min lektion nu, just denna stund. Men sånt händer ibland. Så jag är snart på skolan. Och så får vi se vad tusen vi ska göra idag. Jag hoppas vi inte börjar med grammatik, för det är för tidigt för det. Snabba fötter. Okej. Okay. And here we have the school. Såklart har man lektion högst upp också. Min hjärna just nu kokar typ över. Vi hade vår första lektion precis och jag får inte filma under lektionen så jag tänkte ändå visa mitt klassrum. Så här sitter vi helt enkelt. Vi var 3 pers idag på lektionen. Jag vet inte vart de andra är någonstans. Jag tror att de är typ ute och njuter av solen för det är ändå ganska fint väder idag. Men grejen är också, kan min kamera ställa lite? Ja, ni ser. Det är lite molnigt, men så här. Jag slutade nämligen skolan typ 1 idag och jag glömde min lunch hemma. Så jag tänkte att jag får nog sticka hem och äta lunch efter min sista lektion helt enkelt. Och sen ska jag hitta på någonting kul. Jag ska bara ta reda på vad. Jag har en 10 minuters rast just nu. Så jag tänkte att jag ska sätta mig och kolla lite så här ifall det finns någonting kul vi ska kunna göra. För jag vill ändå inte bara åka hem och sitta där. Och jag tror inte jag kommer få någon uppsats eller liknande idag. Men jag ska springa ut och ta lite luft. Lite fun fact så här. Jag är ju i Australien. Australien är ju på andra sidan jorden. Och nu när det är på väg att bli sommar hemma i Sverige så är det på väg att bli höst här i Australien. Så just nu så här passar jag på att stå lite ute i solen emellan lektionerna. Jag skulle egentligen behöva äta någonting nu, men i och med att jag redan har gjort matlådor och skit så känns det onödigt att gå och köpa någon mat emellan lektionerna. Plus jag har typ bara en kvarts rast nu emellan nästa lektion. Och grejen var att nu på förmiddag så har jag pluggat lite. Alltså det är lite business inriktat skulle jag vilja säga. Så jag har nu suttit och pratat typ olika presets ord inom money spending. Så att alltså ja, olika sätt hur du spenderar eller får eller earnings eller ja, massa sånt där. Men nu ska jag alldeles strax gå in och ha min lektion i business. Och vi pratade om teamwork och liknande. Och typ intervjugrejer före lektionen. Så vi ska se vad vi ska prata om idag. Men alltså det blåser en hel del. Alltså det är lite höstväder. Fast ändå är det typ svensk sommar när det är höst här. Men så ser det ut. I'm so hungry. 2 hours. So I was like, I want food now. Home sweet home. Jag må ändå säga att jag bor ganska fint. Där borta har vi som sagt allt gym, tvätt. Just det, jag måste tvätta ikväll. Och det stora köket. Hello. Så, ungefär så här oskärmigt. Äter jag lunch idag? Gud, nu har min mat på att trilla ner från bordet. Men jag tänkte först så här, åh, vi går ut och sätter oss i en park. Men alltså, jag är frusen. Jag är jättefrusen. Jag gjorde faktiskt en kopp kaffe direkt nu på en gång. För jag tänkte att jag brukar alltid ta det efter maten. Men jag känner att jag behöver värmen nu. Men jag har ju preppat lite mat. Så jag har gjort sallad med avokado och pasta. Och sen så har jag i lite cashewnötter och liknande i också. Så det blir lite knapigt. Super nice. Och sen så tog jag även en banana. Som jag tänkte kunna vara lite nice att äta. Jag åt någon konstig, alltså jag vet inte vad jag gjorde igår. Jag gjorde någon TikTok igår. Där jag
åt mat och så beställde jag det som personen innan mig beställde. Och jag går till, alltså så här, jag vet inte vart jag är på väg någonstans. Jag bara går ut och sen går jag till höger eller till vänster eller något sånt där. Och så ser vi vart jag hamnar. Och sen om jag hittar en restaurang där det är väldigt lång kö, då tänker jag att då borde det vara bra mat, eftersom det är många som vill handla maten där. Så då ställer jag mig i den kön och så tar jag samma sak som personen framför mig gjorde. Jag åt någon slags nudelsoppa med fläsk och någon, jag vet inte tusan vad det var. Men det gick ner. Men det kändes här att jag åt bara nudlar. Så att jag kände verkligen så här, idag vill jag bara ha en sallad. Typ så. Ja, tut på dig med. Nej, så jag tänkte att jag ska passa på och jobba lite. Det börjar ju snart bli dags för folk hemma i Sverige att vakna. Och det är ju det här som är lite jobbigt, att jag pluggar och samtidigt så håller jag på och liksom försöker jobba. Så att jag försöker liksom på något sätt göra någon slags multitasking. Går väl så där, men... God morgon, god morgon. Har vi sovit gott? För min plan var så här att jag har ju kollat på tidigare så här från Sydney och liknande vad jag vill göra här. Och det finns ett akvarium här. Och tydligen gick jag förbi det igår när jag var ute på min promenad. Men om jag ska ta mig hit, då känns det ju lite typ onödigt att gå in på akvariet här i Sydney, om det är mycket mindre än det som är där uppe. Det blev en lite längre stund hemma än vad jag hade planerat. Men så här, om jag ska vara helt ärlig, jag har ju inte bokat några hemresa som sagt. Och då är det så att jag har suttit och funderat på, ska jag stanna kvar, ska jag börja kanske röra mig hemåt snart, eller vad ska jag göra för någonting. Och då så har jag nu troligtvis bestämt mig för att jag faktiskt ska stanna kvar ett tag till. För jag känner mig inte riktigt klar. För just i Sydney, ja, det finns kul saker, det är mycket byggnader, det är en fin stad etc. Människorna här är sjukt nice. Och många olika kulturer på en och samma plats, skulle jag vilja säga. Men jag vill se mer utav Australien. Alltså man kan inte vara i Sydney och säga tja, jag har varit i Australien. Du har missat så så mycket. Så att vi, jag och mitt team har helt enkelt suttit och kollat på olika idéer. Jag har varit sugen på kanske Väna, men den idén har typ spruckit på grund av att jag inte har ett internationellt körkort etc etc. Plus så är det vänstertrafik. Och är det någonting jag kommer dö av i detta land, så är det vänstertrafiken. Jag tror faktiskt att jag är ganska säker på ormar och spindlar och sånt skit. Men så jag är faktiskt lite glad för att det kanske blir att jag stannar kvar längre då, helt enkelt. Och vad jag nu tar vägen, det ska jag bestämma ikväll när jag väl bokar biljetter och liknande. Men jag är på väg ner på stan, jag har skrivit till några klasskamrater och frågat ifall de är kvar på stan eller vad de gör för någonting. Så ska vi se, för jag måste köpa varma kläder. Och sen så är jag sugen på att göra någonting mer. Jag har tänkt gå till akvariet, men de har stängt. Så det kanske blir imorgon istället. Eller så drar jag på ett annat akvarium i en annan stad som jag kanske kommer resa till. Men det återstår sig ikväll. Lite skönt är ändå att jag är ute innan rusningen. För att så här lugnt är det fasen aldrig. Någonting som jag absolut inte ska stoppa under kudden, det är att man konstant går ut hungrig i Sydney. För att i och med att det är så många olika kulturer på en och samma plats, så finns det så mycket olika sorters restauranger. Och det finns så mycket asiatiska restauranger. Alltså det är mycket Asian people. Det vill säga kineser, japaner, allt möjligt liksom. Och det finns matstånd överallt. Så oavsett om du har ätit, så känner man doften av någonting annat. Eller det finns bakverk, det finns glassstånd, det finns allt överallt. Du kan inte komma någonstans utan att känna doften av mat. Går ner där så kommer du. Super, tack så jättemycket. Lycka till. Detsamma. Jag hann ju nämna lite snabbt för er att folk är så jäkla friendly här i Sydney. Och så från ingenstans när jag stod vid ett övergångsställe, så kommer brud fram till mig och bara, är det Kattis? Jag bara, ja det är jag. Hon bara, jag fick upp dig på Snapchat igår. Och jag bara, en svensk. Det var första svensken jag träffat sen jag kom hit. Så jag bara, äntligen får jag prata svenska med någon. Så hon pluggade här och jag bara, hon bara, vart är du på väg någonstans? Jag bara, ingen aning. Hon bara, vad ska du göra? Jag bara, jag letar efter långärmade tröjor. Hon bara, fortsätt den här gatan bara rakt ner. Jag bara, okej. Så jäkla skön. Fan som jag älskar den stan alltså. Market City, det låter ju ändå som någon slags shoppinghörna. Så dit går vi. Att jag sa att jag skulle hitta långärmade tröjor, och det här är första tröjan jag hittar. Alltså, hur snygg var inte den? Wow! Jag skulle ljuga om jag skulle säga som så att det går rätt bra att hitta en långärmad tröja. Jag behöver tights och långärmade tröjor, det existerar inte. Eller jo, det finns, men ingenting som jag tycker är snyggt. Så nu har jag börjat fokusera på lite annat. Och det är att det är så fruktansvärt fint i Sydney när det börjar skymma. Alltså när alla lamporna tänds, alltså liksom... Var det där? Där! Vad är ens det?
konst. Estetiskt eller någonting. Nej, men så nu jag fortsätter gå längs lite så här små gator, kolla i butiker, även kolla lite typ efter vad jag ska äta till middag. Så får vi se vart jag hamnar helt enkelt, för att jag har köpt ett linne. Upp upp. Wow, Chinatown. Exotiskt. I have got an idea. Så här, jag tänkte så här, vad skulle jag kunna visa er för någonting som skulle vara lite intressant här i Sydney? Men sen så känner jag att operahuset, den har jag redan tjatat så jäkla mycket om på mina andra medier, så jag känner att nej, det är inget kul. Så jag säger, vad vill jag göra? Jo, någonting jag inte gjort, det är att se Sydney from above. Jag vill ju hoppa fallskärm, men det går inte så bra på den fronten. Så jag funderar på om jag ska kunna hitta någon slags takterrass eller någonting i något högt hus. För alltså, det är liksom många höga hus åt sig. Så någonstans borde man ju kunna komma upp, tänker jag. Så jag ska gå runt och söka efter det, tänker jag. Det här kan faktiskt verka lite lovande. Oh my god. Nu har jag hamnat på någon riktigt turistgrej, känns det som. Jag vet inte riktigt precis vad jag har gjort, men någonting har jag gjort. Jag har köpt en biljett och jag typ springer efter, för nästa avgång på typ en hiss är om typ en minut. Så jag har fått någon biljett och jag ska upp i något torn. Skitcoolt! Fasen vad kul. Oh, wow. Jag fattar att det skulle vara fint, men inte så här. Kolla den här utsikten. Att det skulle vara fint där uppe, men att det skulle vara så fint, det trodde jag fasen inte. Men någonting vi kan se nu, det är att det har börjat tjocka på med folk helt enkelt. För typ efter 5-6, då har ju alla slutat och då är det så jäkla mycket folk. Så nu är det typ middagstid. Så egentligen hade jag varit smart så hade jag redan ätit för det här laget, men det har jag inte. Och jag tänkte ifall jag skulle gå hem och laga mat, men orkar det? Jag kanske bara hittar något enkelt jag kan ta take away på. Det hade varit sjukt nice. Något jag har gått och blivit tokförälskad i under min tid i Sydney är såna här sushi-rullar. Alltså makirullar som man inte har kuttat, utan de är så här långa tuber. Alltså, jag vet inte hur många såna jag har ätit nu, men jag känner så här att jag tänkte ta det nu för att visa er. Men sen känner jag så här, alltså jag måste äta någonting varmt. Jag vill ha någonting varmt att äta. Jag vill inte bara äta typ rå fisk. Jag vill ha tillagad mat. Jag älskar att mina dagar blir aldrig som jag har planerat. För grejen var så här att jag var så sjukt hungrig. Ni vet att man har liksom för lågt blodsocker och man måste äta nu. Det enda jag ville ha var pannkakor. Alltså från ingenstans, jag bara, jag vill ha pannkakor, jag vill inte ha något annat. Sen bara, nej men vi letar upp ett burgarställe. Och sen bara, nej men jag letar upp något så här, något asiatiskt eller något sånt där. Och så gick jag så här, jag bara, men jag går hemåt. Så hittade jag säkert någon restaurang. Och sen den restaurang jag tänkte att jag skulle gå till, det var skitlång kö, så blev jag grinig. Och sen så tänkte jag, ja men jag går förbi den här hamburgarhaket som är här borta. Gick till det, då möter jag på två stycken som går i min business class som var på väg hem. Och då började vi prata och sen så blev det att jag bara gick med dem hem helt enkelt. För de bor i samma hus som mig. Och så kom jag hem och så jag bara, jag skulle köpa mat. Så det blir att jag får bara kasta ihop det jag hade hemma. Så jag tog en kopp kaffe. Jag gjorde en salamimacka med Philadelphia ost. Det här är den mest tragiska matlådan jag har haft i hela mitt liv. För det är pasta som jag har haft lite tryffelmajo på. Och salamibitar som jag har liksom, ja men, dragit sönder och så de är mindre bitar. Så jag tänkte att det blir lite salamipasta. Högst oklart skulle jag vilja säga. Men det är i alla fall mat, så jag ska inte klaga. Jag kan ju ha lite nötter också. Nej men så här. Jag vet inte vad jag gör med mitt liv ibland alltså. Men jag ska sätta mig, skriva lite uppsatser och liknande. Och sen ska jag försöka ringa hem till Sverige. Hur mycket klockan? Jo men det är ändå mitt på dagen, det borde jag kunna göra. Hello. Jag är lite pratsjuk. Har ni för er, vad gör jag äckna för någonting? Nej, med mig. Vi håller på i trädgården. Mysigt.
Någonting jag ändå är evigt tacksam över är den hjälpen och stödet jag får av er. Alltså liksom nu när jag är i Australien, det är så många som säger oh my god, jag har också varit i Australien eller Sydney, gå till den här restaurangen eller gör det här. Eller hon som jag träffade tidigare idag, hon skrev till mig på Instagram och bara hej, förlåt ifall det var typ bara läskigt att jag kom upp bakom dig och frågade ifall du var Kattis eller så. Hon bara, men vill du ta middag eller någonting så är jag på det. Och jag bara, lätt, fasen vad kul ifall vi hinner det. Sen så, alltså det, jag har inte bokat någon biljett, jag har ingen aning. Ni kommer ju veta vid det här laget när den här vloggen kommer upp, ifall jag blir kvar, ifall jag inte blir kvar. Men ni får även se behind the scenes liksom på hur osäker jag är på vad som egentligen händer just nu. Jag ska börja packa min väska här inom de närmaste dagarna, för jag ska som sagt flytta ut härifrån. Det är i alla fall spikat. Men vad jag tar vägen, det vet jag inte. Åker jag hem, åker jag inte hem, we will see. Jag funderar på att köra någon slags mukbang eller någonting, bara för catch up a little bit. Men vi, nu ringer till och med mitt team. Så, jag tänker så här, finisar. Ni får ta hand om er. Och tills vi ses nästa gång, glöm inte, life is good, även fast det ibland inte alltid känns så. Och jag är lite nervös, jag är väldigt rädd, ska jag erkänna och säga. Jag vet inte vad som komma skall och allt sånt där. Men det är väl också lite charmen med att resa på det här sättet som jag gör. Men ta hand om er och glöm inte, var dig själv, älska dig själv alltid. Puss, love you, bye!